Just nu har vi ett spännande projekt tillsammans med Telia och AI Sustainability Center där vi tittar på, kan man mäta rörelser i staden? Hur rör sig folk för att använda den här datan för att öka tryggheten i staden? Mm. Och då kan vi också sen se om vi gör olika insatser. Ja, men vad händer då då? Gav det effekt? Hur rör sig folk? Mm. Och hur ser arbetet ut just nu? Om du säger? Arbetet just nu ser ut så att vi har startat här partnerskapet med Telia och de har informationen och vi börjar titta på hur ser den ut och vad kan vi utläsa av den. Och hur balanserar man, som vi hörde lite här på scen innan, vad man får göra, vad man kan göra och vad man bör göra? Nej, men jag tror så här att vår etiska diskussion i Malmö stad, den måste vara ständigt pågående. Vi måste fundera på varför vi gör saker och jag tror också att vi, när vi går in i såna här saker måste vi ha en vision av vad det är vi vill uppnå, så inte datat styr oss utan vi vet varför gör vi det här. Då tror jag att vi hamnar rätt också, och det är ju medborgaren i centrum som gäller för oss. Vi vill ju skapa en stad där alla medborgare känner sig trygga. Om du tittar lite så här, vad hoppas du kunna åstadkomma? Jag hoppas att vi ska kunna åstadkomma bättre stadsplanering framöver så att vi vet vad är det för typ av områden som folk upplever som otrygga och hur kan vi se till att bygga bort det framöver. Finns det några konkreta exempel som ni tittar på just nu? Inget konkret som jag känner till som stadsbyggnad håller på med, men vi kommer att använda den här datan i framtida stadsplaneringsprojekt. Mm. Vi pratade ju en hel del om AI här uppe och hur man använder data och sådär. Hur jobbar ni som Malmö stad? Om du skulle tipsa andra, hur ni gör så att säga? Nej, men när vi har börjat vår AI-resa, för den är verkligen i sin linda, så har vi börjat med att se till att säkra data. Vi har också börjat med en rätt så stor diskussion i staden. Vad är AI och vad kan det göra för oss? Och sen har vi börjat introducera algoritmer på vissa ställen, använda de AI-verktyg som finns så vi kan se vad det kan ge för effekt. Det finns ett jättebra AI-verktyg där man tidigt kan avläsa läs- och skrivsvårigheter hos barn till exempel, som är fantastiskt. Vi kan ge fler hjälp tidigt, men vi frigör också resurser. Så kan få ta en halv dag från specialpedagog och utreda ett barn. Nu kan vi screena alla barn och specialpedagogerna kan hjälpa dem som behöver hjälp. Så det finns sådana verktyg som finns redan lättillgängligt idag. Och börjar man använda dem så kan man se nyttan, vad är det vi kan göra. Men det gäller hela tiden att tänka på de här etiska frågorna så vi inte förstärker tidigare beteenden som faktiskt inte är så bra. Nej. Om du får tänka långt fram, Malmö 2030, vad har det blivit tack vare det här så att säga? Jag tror att Malmö 2030 är en stad där vi använder digitalisering och AI-analyser på ett sådant sätt så vi kan skapa en riktigt bra stad som levererar den service som medborgarna vill ha och behöver. Och det är både på samhällsnivå men också på individnivå. För det här ger möjligheter till individualisering på ett sätt som vi kanske inte har sett tidigare.